Den finansiella väderleksrapporten tyder på ett högtryck på börsen. Och det är väl kanske när himlen är som allra mest blå som man ska kika efter om det finns några frågetecken runt krönet. Och det är väl i de här tiderna som man ska bege sig ut på fågelskådning och kanske leta efter black swans eller blixtar från klar himmel som kan få börsen att kanske bli lite mer skakig framåt. Och det här är någonting som jag och min kollega Gabriel, chefredaktör på Börsveckan, kommer gå igenom idag, för ni har tittat lite närmare på just USA och signaler som gör det åtminstone lite fundersam. Varmt välkommen hit, Gabriel. Tackar. Vi gör som så här att vi börjar med att ta upp grafen för att se hur börsen har gått i USA sen presidentvalet den 8 november. Och ja, Gabriel, vad ska vi säga här? Du har förnimmat lite varningssignal, vi kommer komma in på det strax. Vi börjar för att få en liten känsla och kontext just med siffrorna här. Det har gått upp ganska mycket. Absolut, och det här är ju ändå från ganska höga nivåer dessförinnan så att säga. Så att Trump har verkligen boostat upp börsen här, och vi ser ett litet rally både i USA och även i Sverige efter presidentvalet i november 2016. Och det är just det som är intressant, för att börsen i USA åkte in i bastun, det blev varmt, man handlade upp det mycket på förväntningar, och ja. Trump hade ju en retorik som var väldigt vass, rak och sa vad man skulle göra. Samtidigt som nu har vi kommit in lite grann i en platå, lite förväntansfas, vi vill se att det han vill göra också går igenom systemet så att han verkligen får som han vill. Du har skrivit lite grann i senaste Börsveckan om just vad som har hänt på andra sidan pölen. Berätta, måla upp landskapet för oss. Ja, nej, men det är som du säger, Niklas, att förväntningen har ju onekligen stigit efter hans seger då i november, och vi har ju sett att vinstprognosen har ju justerats upp. Redan innan boksluten presenterades så såg vi att det kom en del uppjusterade vinstprognoser då, framförallt för industri och bygg i USA då. Nu på sistone så har ju Trump har ju misslyckats med Obamacare och slopa Obamacare, som det hade diskuterats lite inför redan innan valet, att det här skulle vara en het potatis för Trump. Ganska högprofilerad fråga. Ja, definitivt, och det här gör ju också att antalet tvivlare har ökat i antal. Nu vet man inte riktigt, kommer han få igenom det han har sagt? Det råder en osäkerhet kring de här skattereformerna. Han har onekligen inte hela partiet bakom sig, republikanska partiet. Så att det här har väckt en del frågor på den finansiella marknaden och skapat en osäkerhet som marknaden egentligen inte hade räknat med på förhand fullt ut då. Nej, och det är just det här som är intressant, för att när någonting går upp på en förväntansfas så måste ju de förväntningarna materialiseras i verkligt utfall för att det inte ska ha byggt upp en fallhöjd som vi ska ta oss ner då igen. Precis. Och i och med att man då har sett, precis som du säger, att det är lite svårare att få igenom det man vill och det man har sagt, även i det här fallet en verkligt högprofilerad fråga, så har ju kritikerna fått lite grann vatten på sin kvarn. Och med för att visualisera det har du tagit med dig fyra grafer som du känner är extra intressanta. Och jag tycker att vi gör som så här, vi tar upp den första grafen på bild, så kommer Gabriel få berätta om vad vi ser här för någonting. Ja. För det här namnet, hur uttalar man det? SKU-index. SKU-index, precis. Och det här, den här grafen visar egentligen den relativa kostnaden att köpa säljoptioner som är out of the money på S&P 500. Då. I korthet, så, eller enkelt sagt, så kan man säga att den visar i princip vad investerare är villiga att betala för att skydda sina långa positioner. Och här ser vi att den har ju kommit upp till väldigt höga nivåer här på sistone. Och sen tittar man på ränteläget också, så ser vi att de korta och långa räntorna också kommit ner lite grann. Det tyder ju också på en viss osäkerhet kring de långsiktiga tillväxtutsikterna då i USA. Dollarn har försvagats något. Så att, som sagt, och framförallt har vi även sett att vinstprognoserna faktiskt den senaste 2 månaderna har skruvats ner aningen. Från att ha kommit från en period där vi har sett uppjusterade vinstprognoser i USA, så har de börjat skruvas neråt också här. Så att allt sammantaget så tyder det på att nu tvivlar folk på vad presidenten kommer åstadkomma. Jag som var så glad i början på den här dagen, nu börjar det bli lite mer jobbigt. För just som du säger, när man reviderar upp vinster, eller nu snarare reviderar ner dem, för det är ju förväntningar det handlar om. Ja. 17 innevarande år, 18-19 kanske, ungefär så långt man brukar kunna blicka framåt. Och är det så att det här inte materialiseras, de här förväntningarna, ja, börsen är ju framåtblickande. Vi bygger ju liksom värderingen på börsen idag. Vi tittar ju inte på fjolåret. Nej. Vi tittar väl definitivt absolut på 17, men man är ju också lite nyfiken på 18.
Och faller estimaten att vi har varit lite fel ute, då kan det ju bli jobbigt. Och vet du, jag tolkar den här, du säger out of the money, att de är egentligen värdelösa i dagsläget. Ja. Och det är något sportlag som har sagt full fart framåt, håll tätt bakåt. Mm. Så det är kanske tittarna vet vad det är, jag vet faktiskt inte riktigt. Men om jag hade velat sälja en aktie på 100 kronor, eller jag äger en aktie som står i 100 kronor idag, kan jag alltså då skydda den aktien att jag har möjlighet att sälja den aktien till 80 kronor i framtiden? Jag vill inte sälja idag, för jag kan sälja på börsen på 100 kronor. Nej. Men jag har den lilla tryggheten att kunna sälja den på 80 kronor. Ja. Och det tolkar jag som att, och där har out of the money, eftersom att jag kan sälja den på 100 kronor på börsen idag, så vill jag inte sälja den till 80. Nej. Men om den börjar falla, säg att den faller till 79, då är den ju in the money. Mm. Så är det. Men här... Är det här ett sätt för investerarna att visa en nykter inställning till det faktum att börsen har gått mycket, kan vara i relativt termer lite högt värderad, den kan fortsätta om just de här förväntningarna materialiseras, men man är inte riktigt naiv, utan man känner att det är lite högt värderat och det kan falla och därför vill jag skydda, precis som jag köper en hemförsäkring. Ja, men så är det definitivt, och det ser man också i tidigare uppgångsfaser också, att på börsen, när börsen har gått starkt under en kortare tidsperiod, så räknar man med att det kan komma en rekyl neråt kortsiktigt, och då tenderar SKU-index sticka iväg. Men inte på det här sättet som vi har sett de senaste 2 månaderna, och det tyder ju på att osäkerheten har ökat. Man vill skydda sina långsiktiga positioner helt enkelt. Trevligt. Nästa graf, gärningsmannaprofilen för en nyckfull amerikansk börs är småföretagarbarometern, som vi tar upp i bild. Vad är det vi ser här för någonting? Konfidens, det är ju någonting man pratar mycket om. Ja, absolut. Den här visar i korthet liksom hur småföretagarna ställer sig till ekonomin överlag. Och det är ju en viktig parameter i det stora, liksom, i den stora BNP-produktionen för ett land. Liksom, småföretagarna är en ganska stor andel av BNP-utvecklingen. Och det är klart att den här, tittar man på grafen här, så har den också stuckit iväg något oerhört, skulle jag säga. Ja, det här är ju faktiskt... Det här är ju, om man ser på grafen, så ser vi att precis där i mitten av november någon gång så börjar den ta fart uppåt. Och happy days are here again. Ja, så får man tolka det. och det är liksom... Om man tittar och jämför, går bakåt och tittar på hur det var 2006 och 2007 när det var, när det pratades om superkonjunkturen och det var happy days både i USA men även i Sverige, så var den faktiskt lägre än vad den är idag. Det är fascinerande. Ja, det är det. Och en jättesnabb sak just med varför konfidensindikatorer är så viktiga. Just det här när vi fick en ultralåg ränta i Sverige, så tyckte man att skulduppbyggnaden bland hushållen skulle skena iväg. Och det gjorde den ju inte, för att det stod så mycket på löpen att man skulle bli av med jobbet och det var dåligt ställt. Det var de här krigsrubrikerna nästan som gjorde att man fick rätt ont i magen. Sen var det ju bättre, och sen så har ju skuldsättningen skenat sen dess, att säga. Men just varför det här är så pass intressant. Och sen har du ju också hushållsförtroendet. Nästa graf. Ja. Visar också samma sak i princip, hur pass konfidenta hushållen är inför liksom den ekonomiska utvecklingen och så. Och där är det också happy days, återigen. Vi ser också att den har stuckit iväg här och ligger på en nivå som är högre än vad den var 2007. Så att jag tror man får tolka de här som att både liksom småföretagarbarometern och hushållsförtroendet visar ju att det råder en jättestor optimism där ute. Men i en efterföljande graf nu så kommer jag visa att industriproduktionen har inte riktigt tagit fart på det sättet som man kanske hade kunnat förvänta sig. Så den här optimismen har inte realiserats i verkligheten ännu. Och det är det vi vill att den ska göra. Men just att småföretagarna känner sig konfidenta, även hushållen, då bolagen kanske vågar investera, hushållen vågar konsumera. Absolut. Och sen kommer cykeln igång. För alla har väl varit med om på julafton när man har fått ett stort paket, och sen när man öppnade när man var liten så insåg man att det var ett mjukt paket med tjocksockar. Precis. Och just det förväntningsfallet och samma sak. Vi, som sagt, vi vill att det ska materialiseras, de här förväntningarna som vi redan ser. Och det är ju nästa graf, industriproduktion. Det här är ju förvisso för Sverige, men liknande tendenser finns i USA. Och den här grafen visar industriproduktionen kontra inköpschefsindex. Och vi ser att inköpschefsindexet steg markant efter Trumps seger här i november. Och samtidigt som industriproduktionen faktiskt laggar efter. Och det här gapet mellan inköpschefsindex och produktionen
har inte varit så stort här på många år. Alltså. Mm. Och det, ja, den här skillnaden är inte optimal. Nej. De ska ju helst följa varandra. Och det här var något som Janet Yellen också flaggade för i sitt senaste tal relaterat till räntebeskedet. Då. Mm. Att vi har inte sett att den här optimismen bland företagen har materialiserats i verkligheten, så att säga, eller realiserats. Mm. Och det är också något som man kan se som en slags varningsflagg. Mm. Ja, för det som du säger, det är ju ett stort gap. Jag menar, tittar vi på då inköpschefsindex kontra produktionsindex där, kan det vara så att just produktionen, det är att liksom försäljningen eller det som är hård data, medan inköpscheferna, att det är kanske det vi kommer få se med stigande orderböcker framåt. Precis. Om det här materialiseras. Ja. Normalt sett så är det absolut inte fel att inköpschefsindex går före produktionen. För det är liksom inköp görs i första hand, sen så kommer produktionen därefter och så vidare. Men det här gapet som finns mellan de här två kurvorna är ju väldigt, väldigt hög. Mm. Och det är också en signal om att det finns inga utrymmen för bakslag helt enkelt. Nej, precis. Nej, den som gapar efter mycket förlorar ofta hela stycket. Jag hoppas inte det gäller i det här fallet. Och just när vi pratar om värderingen på börsen och de här orosmomenten, så be greedy when others are fearful and be fearful when others are greedy, som Warren Buffett har sagt. Ja. Kanske även gäller i det här läget att det kanske kan vara läge att vara lite försiktig när värderingarna är på topp och lite mer optimistisk när de är på botten. Och där har vi en graf lite senare som kommer. Men nästa bild som vi har med oss, det är ju hur värderingen i USA ser ut. Mm. Och då har vi S&P 500 som i mångt och mycket visualiserar börsen i stort. Mm. Och många olika sektorer. Ja. Och där har du tagit fram en siffra på att det var P21. Just det, för vinsterna som har varit de senaste 12 månaderna. Tittar man framåtblickande kommande 12 månader så ligger den väl ungefär kring 17-18 beroende på hur man mäter det. Men, och det är ganska högt ur ett historiskt perspektiv, men även i absoluta termer så att säga. Mm. Så det ställer ju krav på att vinsttillväxten är god bland företagen. Återigen det här att det ska materialiseras som har förväntningen. Och där tar vi upp en bild på skärmen också så att vi faktiskt ser en bild som vi har lånat från JP Morgan som visar hur värderingarna ser ut på börsen. Och faktiskt vid ett antal toppar historiskt. Och den här bilden, Gabriel, tycker jag är väldigt intressant. Mm. Det vi kan se även om vi backar bak bandet ända längst bak, då var det ju IT-boomen som sen blev en krasch då. Där såg vi att P-talet var på 27. Framåtblickande. Det var alltså inte ens innevarande år utan 12 månader framåt. Det känns ju lite utmanande. Mm. Definitivt. Och det var ju liksom IT-bolagen i mångt och mycket så var det liksom tomma bolag som liksom hade helt sjuka förväntningar på sig. Så att det är inte så konstigt att P-talet i de fallen var väldigt högt. Mm. Där har man sett krönikor att P-talen kunde vara över 100. Ja. Det var just där att man skulle växa snarare än att växa under lönsamhet. Precis. Vi har andra bolag på vår plattform, ett av våra populäraste bolag hos Avanza i alla fall på amerikanska börsen, som hade ett P-tal på 1700. Ja. Det är då man vill att det ska finnas ett PEG-tal så att man ser att vinsten också stiger. För att det bolaget växte in i värderingen väldigt snabbt. Det var ju inte riktigt fallet kanske under 00 då. Mm. Sen hade vi finanskrisen, 15,7. Ja. Och nu ligger vi, precis som du säger, kring 17-18 här, 17,5 på framåtblickande siffror ett år framåt. Ja. Vad säger du om det för de som känner att USA är lite jobbigt, dollarn har blivit lite billigare, men samtidigt man hör mycket om att amerikanska börsen är dyr? Mm. Ja, men alltså, det är ju bara att konstatera att förväntningen har ju stigit och sen, om man tittar på hur bolagen operativt har presterat 2016 jämfört med hur de presterade exempelvis 2007 eller 2008, så är det så att de har ju tagit stora kliv framåt. Har väldigt ofta en stark balansräkning. De har arbetat stenhårt med att effektivisera organisationerna och jobbat ner kostnadsbasen och så vidare. Så att i mångt och mycket så tycker jag att det är välförtjänt att de värderas högre än vad fallet var under förra högkonjunkturen. Då. Men det finns ju en gräns för allting. Och jag tycker ändå att någonstans här börjar kännas ganska dyrt. Alltså. Mm.
hur fina bolagen än är så finns det alltid en prislapp och den får kanske inte vara alldeles för hög. Ja, allt har ett pris. Och vi ska inte grotta ner oss i det, men just dividend yield eller direktavkastning på börsen såg vi 2000 1,1% upp till 1,807, 2,1 i nu då 2017. Medan tioåringen, statsobligationen, statsräntan, tioåringen har gått från 6,2 till 2,4. Jag vet redan vad du kommer svara. Mm. Det går inte att säga så mycket, men man kan reflektera över att det är så här det är. Ja, ja men så är det. Och det, återigen, det visar också att om man tittar på både PE-tal och även PEG-tal och så vidare så är det... Ja, men det blinkar en del varningslampor helt enkelt. Så och nästa bild är också att när man tycker att ens egen gräsmatta är grön och man tittar på grannen så den är grönare så blir det så här, allting är ett relativt spel här i världen. Precis. Därför tar vi upp nästa bild och ser hur amerikanska börsen har värderats historiskt. Och det vi kan se här är ju också, man får ju någon form av hum i alla fall, där med att det är 17,5 framåtblickande. Och vi ser ju att 25-årssnittet ligger på 15,9. Mm. Så vill återigen här bara liksom reflektera att det är lite över 25-årssnittet. Man ska inte säga it's a new economy, men det finns ju förutsättningar idag som inte fanns då. Och sen, vad som är rätt och fel. Ja, men så är det. Och, så är det. Och, detta i kombination då med det Trump har sagt att han ska göra och genomföra skattereformerna och satsningarna på infrastruktur. Det skapar, alltså tillsammans så skapar de en känsla av att det kanske har dragit iväg lite för mycket helt enkelt. Mm. Så känner jag liksom, när jag spontant tittar på de här parametrarna. Mm. Och just där, vi vill ju också väva in Sverige och vi bjuder på en liten graf snabbt här också över Stockholm OMXSPI, alltså det breda indexet. Large, mid och small cap, hur det har sett ut historiskt egentligen från millennieskiftet. Och där kan vi ju se då att när det går ner så det går ner ganska mycket. Men de håller inte i sig sådär jättemånga dagar. Och sen är det ju när det ser som jäkligast ut som de bästa affärerna faktiskt görs. Mm. Men det är tråkigt när portföljen faller. Så är det, absolut. Men är man långsiktig så ska man, köper man välskötta bra bolag med en bra affärsmodell så ska man inte vara orolig över liksom, tillfälliga sättningar på marknaden. Men det är klart att liksom, om man tittar på Stockholmsbörsen och exponeringen mot cykliskt och så vidare så det är ganska naturligt att det är ganska stora rörelser med tanke på hur pass konjunkturkänslig Stockholmsbörsen är. Så att, det är inte så konstigt att det svänger så mycket från tid till annan. Men det är ju som du säger att de bästa affärerna görs ju när det har kommit ner en bit. Men det är ju omöjligt att säga när botten är här så att säga. Nej, och just det där med OMXS30 då, de 30 mest omsatta aktierna på Stockholmsbörsen. Bankverkstad står för nästan hälften. Ja. Verkstad är upp 50%, verkstadsindexet vi har på vår sajt sen egentligen sen våren förra året. Så det har gått mycket. Ja. Nästa bild, eller nästa ämne snarare, och egentligen det är kanske det mest intressanta ämnet för dagen, det är ju när Gabriel ska hjälpa oss med hur man ska tänka kring börsintroduktioner. Och för att få en liten kontext och känsla kring det så ska vi börja med att vara lite nostalgiska. Vi ska nämligen titta på de börsintroduktioner som vi hade på Stockholmsbörsen, alltså large, mid och small cap i det här fallet. Inte aktier, Torget, First North och NGM i det här fallet. Och hur de gick. Vad säger du om den här bilden som vi ser här? Vi ser ju en riktig raket här och det var ju ett antal. Vet du Gabriel, för något år sedan då sa vi att det var noteringstorka i Stockholm. Ja, precis. Jag minns det mycket väl. Sen kom det igång. En riktig ketchup-effekt där. Och det är ju kopplat. Jag menar, om man tittar på hur börsen värderas idag kontra hur det var för några år sedan och så vidare så har ju det är ju klart att det är attraktivt för riskkapitalbolagen och andra industriella aktörer också att sätta bolag som man kanske inte har kunnat sälja utanför börsen och sätter dem på börsen och liksom ta hem lite vinster och så. Så att det är när alla är optimistiska som man ska dra öronen åt sig helt enkelt. Och det ser man lite grann också här i de här IPO som har varit, det här trycket som har varit på börsen både 2016 men även i början av det här året. Det är många bolag som vill in och liksom med tanke på vart vi befinner oss i börscykeln efter många års börsuppgång så ska man vara väldigt selektiv och försiktig med vad man investerar i helt enkelt. Jag önskar att jag hade det men jag har ingen siffra på hur många bolag som kommer in som gör vinst, men det jag vet däremot är att det är mångt och mycket, nu visar vi alltså bolagen på Stockholmsbörsen, men tittar man på alla bolag som kommer in så är det fördel småbolag. Något signalvärde där, att det är mycket mindre bolag som kommer in? Ja, alltså de bolag som går till de mindre listorna som Aktietorget och NGM, och där har vi ju sett att det finns många bolag som man
Alltså det är ju ingen bra kvalitet alls i de bolagen. Mm. Och det är turnaround-bolag, det är förhoppningsbolag, bolag som inte tjänar pengar, som har en tveksam affärsmodell. Mm. Men i många fall så lyckas de ändå sätta bolagen på börsen, just för att det är sån tryck just nu. Och småspararna vill ju vara med, och man har ju sett att tidigare IPOs har gått bra, och då vill man liksom, det är en allmän hets. Och vi tycker det är lite... Ja, men man ska vara väldigt försiktig helt enkelt. Sen är det så också att på de lite större listorna som Stockholmsbörsen, där har vi faktiskt en del bolag som har kommit och som kommer komma med väldigt bra kvalitet, bolag med en beprövad affärsmodell. Så att, som sagt, det gäller att vara selektiv, göra hemläxan och så vidare. Så att vi kommer komma till de punkterna också som jag anser är viktiga att titta på. Tycker du det är tråkigt om man säger att man ibland kan köpa och behålla och inte bara köpa och sälja, som det skrivs om i finansmedia? Ja, exakt. Nej, men köpa och sälja är ju också ett uttryck för vilket tryck det är på kring börsen. Liksom, vilken optimism som råder just nu. Det är en osund strategi. Liksom. Ska man investera i aktier så ska man helst vara långsiktig. Och jag menar, ett bolags förutsättningar ändras ju sällan från vecka till annan. Så att det är den här allmänna hetsen som triggar igång det här beteendet, skulle jag säga. Kommer tillbaka, be fearful when others are greedy. Ja. Vilket det kanske är, precis som du säger, är den kontexten vi lever i dagsläget. Ja. Men bara för att avsluta den här bilden, Gabriel. Är det något bolag under fjolåret som du känner att det där bolaget tyckte vi lite extra mycket om? Vi ser ju Garo är i alla fall den som har stått ut allra mest. Men... Ja, precis. Alltså det är... Vi har ju analyserat ett par av de här bolagen och var bland annat positiva till Bättre IT som är tvåa på listan här. Gått väldigt bra, det är ett välskött IT-bolag med en dedikerad huvudägare. Och sen har vi även varit delvis positiva till Academedia och skolbolag, välfärdsbolagen överlag. Vi fick ju Ambea som kom här i förra veckan, för detta Carema. Där var vi lite mer tveksamma till att teckna, och det handlar om att värderingen inte var särskilt attraktiv, tyckte vi då. De skriverierna som har varit kring bolaget, är det någonting som man som investerare kanske ska ta ställning till? Det har ju hänt en hel del sedan dess. Det här var, jag tror att det var 2010-2011 som de här skriverierna fanns om bolaget, som då hette Carema. Sen dess har de ändrat sin inriktning till stor del och fått in en ny management och så. Så att, men vi tyckte ändå att det var sammantaget ganska rimligt värderat och såg ingen större uppsida helt enkelt. Så ju snarare värderingen att det är bolaget som har annat management. Ja. Okej. Okay. Då så, ska vi göra som så här då, att vi kanske går vidare. Det sista man kan säga är väl att de här bolagen tenderade då att stiga 35% i genomsnitt om vi tittar på från det att de gick in på börsen fram till idag, och i medeltal 25% då. Ja. Men jag tycker vi gör som så här, vi tar nästa bild också. Det här är ju årets nyintroduktion, för vi har ju haft några 2017. Ja, ja. Ambea, Mips, Oncopeptides. Precis. Förutom Ambea då, som jag kommentera här precis, så har vi tittat lite översiktligt på Mips som kom till börsen för några veckor sedan, och även där tyckte vi att värderingen var lite för hög, så att vår bedömning var att den här aktien kan man fånga upp efter noteringen då, så att säga. Oncopeptides har vi inte tittat på. Nej. Utan det har jag ingen rekommendation faktiskt. Och det är Oncopeptides som av de här tre bolagen då, som har haft en liten tråkig utveckling sen noteringen, nu är inte det jättelänge sedan. Men det absolut mest intressanta idag då, det är hur man ska tänka kring bolag när de kommer in till börsen. För det är ju ett gäng uppenbarligen, och som vi sa där tidigare, väldigt mycket småbolag också. Där är än viktigare just att göra sin egen analys. Och du har med ett antal punkter som du tycker är viktiga. Ja, men det handlar egentligen om att göra samma arbete som man gör när man investerar i vanliga bolag, alltså på börsen, befintliga bolag. Och det är att göra hemläxan. Det är otroligt viktigt att när vi tittar på IPO så läser vi givetvis igenom i princip hela prospektet, tittar på senaste rapporterna, försöker samtala med bolaget, få en bild kring liksom vilka förutsättningar bolaget har för att liksom växa, och hur bra affärsmodellen fungerar och så vidare. Saker som man ska tänka på är att
titta väldigt mycket på vilka huvudägarna är. Mm. Och, jag menar, och hur mycket de säljer. Är de kvar efter noteringen? Om man tittar på Actic, gymkedjan då, som också ska inte börsen, ska inte börsen nu i dagarna. Mm. Där har vi riskkapitalbolaget IK då, som säljer merparten av aktierna, men de kommer behålla minst 37% av sina aktier. Mm. Så att där finns det incitament för att det ska bli en bra notering. Mm. Och sen så tittar vi, som sagt, är det ett riskkapitalägt bolag så har ju bolaget sannolikt haft en ganska hög skuldsättning, för det ligger liksom i riskkapitalbolagens modell att gera upp bolagen och liksom komma åt kassaflödena och så vidare. Så att man ska titta rätt mycket på balansräkningen. Hur gör de en ny emission samtidigt i samband med IPO? Hur mycket behåller huvudägarna? Hur agerar insiders? Kommer de vara med? Och sen även att man, det finns ett uttryck som heter att man klär upp bruden inför en notering. Mm. Att man kortsiktigt, eller de senaste kvartalen innan noteringen då, gör sitt yttersta för att liksom försköna siffrorna. På ett legalt sätt då, men att, liksom, ja, att man ser till att dra ner på onödiga kostnader, ja, lägga ord där. Ja, precis. Optimera verkligen till, för varje krona liksom, så att det ser extremt bra ut precis innan noteringen. Och då är det viktigt att man själv gör en bedömning. Är det här rimligt? Är den här lönsamheten som de har uppvisat de senaste 2-3 åren, är den rimlig så att säga? Kan man räkna med det här framgent eller inte? Jag brukar väldigt ofta räkna extremt konservativt. Jag brukar liksom sällan gå på det de själva säger att de vill uppnå och så vidare när det gäller de finansiella målen. Och kan jag ändå räkna hem den aktien, ja, då känns det bra. Då kanske man kan vara med på ett hörn. Samtidigt tittar vi väldigt mycket på värderingen givetvis. Hur står sig bolaget värderingsmässigt jämfört med konkurrenter eller peers? Och där vill man ju ha en rabatt. Alltså det är ju för många år sedan, pratar vi 8-9 år sedan, så var det ju, det var ju standard att få värderingsrabatt i samband med introduktioner. Nu ser vi att det är i många fall är en värderingspremie bland många bolag. Och det är ett otyg alltså. Men, och hur viktigt är det för bolagen att få en bra start första börsdagen? Ja, det är att man trycker ner kursen lite grann. Det är jätteviktigt. Alltså, de första dagarna visar ju ungefär vad liksom marknaden initialt tycker om bolaget. Och den trenden tenderar att liksom följa med. Alltså, om ett bolag går bra första handelsdagen efter IPO, då är sannolikheten ganska hög att den kommer fortsätta gå ganska bra även efter följande veckor och månader och så vidare. Men vad tycker ni om spann då? Täckningsspann, intervall? Det gillar vi inte. Och det, är liksom, det kan vara det för årsavkastningar i, ja, absolut. I det är, ibland är det 20, upp till 20% och sådär i skillnad mellan lägsta kurs och högsta tänkbara kurs. Och det gillar vi inte alls. Ja, hörni. Och sista frågan för dagen då. Det är väl bolag som kanske är ett derivat på många dåliga samvete inför årsskiftet och nyårslöften, att träna och komma i form och vara hälsosamma. Och det vet att det är ju Actic kommer in på börsen här i dagarna. Sist men inte minst, för att avsluta det här, vad har ni för syn på Actic? Ja, vi satte teckna. Actic är ju, det är ett ganska stort gymkedja här i Sverige. De har verksamhet även i Tyskland nu, börjar liksom gasa på där. En jättestor marknad för gymkedjor överlag. Det är rätt attraktivt då. Och en beprövad affärsmodell, stabila intäkter. De har fått in en rad duktiga ankarinvesterare. Så att vi kände också att det var att man fick en rabatt initialt. Värderingen sticker inte ut som särskilt hög. Och huvudägarna, IK då, de kommer ju kvarstå med som en av storägarna då, även efter noteringen. Så att sammantaget så tyckte vi att här, den tror vi har goda förutsättningar att bli en lyckad IPO så att säga. Kul! Ja, då får vi se hur Actic startar på börsen. Och någonting som jag är extra glad över är ju att Börsveckan fortsätter att gästa oss här i studion. Är det så att ni vill att de fortsätter med det, ge oss en tumme upp på YouTube, så ska jag tjata på Gabriel att vi får ännu mer Börsveckan i play. Stort tack för att ni tittade på det här, och som vanligt så ses vi snart igen.